Vad är det här? Inte brukar mumintrollet vakna så här tidigt. Mumrik. Hej, Mumin! Aha, Mumintrollet och hans vänner tänker tydligen fiska idag. Och som alla vet nappar det bäst tidigt på morgonen. Hej, Mumrik! God morgon! God morgon, Mumin och My. Vilken fin dag! Vi får nog massor med fisk. Jag ska ta er till ett speciellt ställe. Bra! Jag ska fånga mamelucken! Sådär, ja. Hallå, Snorr. Vad nu? Hej, Snork. Jag kommer in. Aha, det är alltså på det viset. Bra. Det betyder att nu förstår jag. Har du varit uppe hela natten igen? Vänta nu. Vad är det här? Ja, just hör nu. Aha. Vad är det du håller på med? Är det du? Titta nu hur enkel den här formeln är. Vad pratar du om? Mitt lim förstås. Och det är min sann ingen vanligt enkelt klister. Med det här kan man limma precis vad som helst, vet du. Som vad då? Allt vad man bara hittar på. Metall, plast, glas, trä, tyg. Nu ska jag genast sätta igång med tillverkningen. Vänta, Snork! Du förstår, jag hade tänkt gå och mäta idag med Mumin och de andra. Jaha. Jag har satt fram mat åt dig i köket. Jaha. Hör du alls på vad jag säger? Jo. God morgon, Snorkfröken. Kom fort nu. God morgon på er allihopa. Ska inte Sniff också komma med? Jo. Ja, och att väcka honom blir min sann inte lätt. Då går vi då. Det här är tråkigt. Mumrik, är det här ditt speciella ställe? Jo då, hur så? Det ger jag inte mycket för. Det är ju tur att det finns annan mat än fisk. Tja, vänta nu. Kanske någon får upp en sko. Eller en gammal tunna som har rostat sönder eller... Oj! Så den drar. Den måste vara stor. Låt den inte komma undan. Mumrik. Så, ta det alldeles lugnt nu. Den var stor. Släpp den inte för allt i världen. Nå nu. Vilken fisk, ha! Bravo, Mumin. Du har nog fångat alla fiskars gammelfarfar. Vad du är bra, Mumin. Vi fick bara en fisk. Men det räcker nog åt oss allihop. Just det. Den är så stor att till och med Sniff borde bli mätt för en gångs skull. Sluta mig! Men Mumin, tänkte du faktiskt tillreda den här fisken alldeles själv? Jo, inte kan det nu vara så förfärligt svårt. Det är nog svårare än du tror. Ta det lugnt. Jag kan ju komma och hjälpa dig. My, knappast behöver han din hjälp. Ja, hur du vill bara. Nej, hör nu. Varför tror ni att jag behöver hjälp? Det är ju bara att titta i en kokbok, vet jag. Ha! Kom bara inte med mig äta det. Det är ganska gott med ugnsstekt fisk, men att äta den kall i någon sorts gelé är inte heller dumt. Inte klarar du av att laga någonting sånt. Vi ses imorgon. Hej! Vad nu? Oj nej. Varifrån kommer all den här röken? Oh.
Nej men Snork, vad gör du i mitt kök? No, men hej, nu är jag färdig med tillverkningen av mitt lim. Hur många gånger måste jag säga att jag trollas i ditt eget rum med dina experiment? Vad är det här? Det är bäst att du ser dig noga för var du stiger. Det kan ju hända att jag har spilt lite lim här och var. Jaså, jaha, säger du det? Det här är ett fantastiskt lim. Hör på mig, Snork. Nå, vad är det nu då? Se till att den här röken försvinner genast. Det går inte. Limmen måste stå på spisen en stund till. Vadå? Min spis? Nej, Snork, vad är det här? Det är ju mitt nya mirakellim. Nej, hör nu. Det här är ju min allra bästa gryta. Det var bra att koka lim i. Här är ju soppa jag kokar åt dig. Åh, skålen. Åh, det här är ju den soppskål jag tyckte allra mest om. Den råkar stå framme på bordet. Nej men Snork, hur kunde du? Ut ur mitt kök med ditt lim genast! Men jag är ju mitt i mitt experiment. Jaså, så du menar att jag inte betyder någonting för dig då? Allt jag försökte säga var att mitt experiment är viktigare än din soppskål. Här förstör du vårt hem och allt du kan prata om är dina idiotiska experiment. Och vem tror du förresten har någon användning för ditt lim, va? Hör nu. Åh, nu går jag min väg. Ja, det tycker jag att du ska göra. Och kom aldrig tillbaks. Ja, kanske här blir lite lugnt nu. Vid min svans. Vilken fångst. Ja, det var verkligen en stor fisk. Inte får jag tillreda den här själv. Det är ju klart. Men hur ska vi orka äta upp den där, bara vi? Säg det. Just därför hade jag tänkt att vi ska ordna en stor fiskfest i trädgården imorgon kväll. Vilken utmärkt idé. Det blir fint. Bra, då tror jag att jag ska baka en god paj till efterrätt. Tack, men jag äter dina pajer förut. Ja, det var när ugnen var för het. Och vems fel var det? Baka en plommonpaj då, för det tycker Snorkfröken bäst om. My får ingen paj. Tack, tack. Snorkfröken, vad gör du här? Jag flyttar hemifrån. Är det sant? Där. Så där, nu är det perfekt. Kanske jag borde äta nu. Åh! Äsch! Limmet tycks finnas överallt. Vad är det här fasta i tassen? Stig upp nu. Vi ska ju ha den stora fiskfesten idag. Vi har mycket att göra. Åh, vilken dag. Frukosten är klar om en liten stund. Vad är det för en doft? Säg det. Oj då, är det du? Nej men god morgon, Mumin mamma och Mumin pappa. God morgon.
Snälla du, har du lagat frukost? Nåja, någonting ska jag väl göra. God morgon. Hur är du vaken så här tidigt? Det angår inte dig. Nu börjar vi! Gott. Inte illa. Det är verkligen gott. Du blir nog en bra fru åt någon en dag. Ha! Tänk så bra för någon, va? Vad menar du nu? Inget! Aj, jo, Mumin, jag passar på att filea fisken åt dig nu i morse. Va? Menar du att du har filea min fisk? Just det, det är nämligen ganska svårt. Ändå, och jag som hade tänkt göra precis allting själv. Du skulle antagligen bara skur i dig. Nej, vet du vad? Jag tror nog att du får lov att hjälpa oss idag. Va? Aja då? Eftersom du bor hos Muminfamiljen borde du faktiskt hjälpa till. Oj nej, inte behöver någon känna sig tvungen att göra någonting här. Inte du heller. Känn dig som en gäst bara. Tack. Men tänk nu, det kan hända att jag stannar ganska länge här. Och jag vill absolut inte bli en börda för någon. Säg nu, vad har hänt? Ingenting. Men jag går inte tillbaka till min eländiga bror. Det är då ett som är säkert. Det är verkligen skönt att få lite hjälp. Det här är bara roligt. Mumin mamma. Vad är det? Jag tror nog att det är bäst att jag går och tittar hur snorken har det. Kanske han kan säga vad som har hänt. Och han blir säkert lättare över att höra att snorkfröken är här hos oss. Ja, ja, det är förstås. Hej så länge. Hej, hej älskling. Jaså. Nå, då förstår jag. Ja, men vad ska jag göra nu då? Säg det. Oho. Nu vet jag. Du kunde ju baka en paj. Va? En paj? Hennes älsklingspaj. Och när du överräcker den ber du henne om förlåtelse. Och tänk, då kommer du att känna hur ledsen du verkligen är. Kanske du har rätt. Men en paj, jag vet inte om jag klarar av någonting sånt. Jag har aldrig bakat det minsta lilla bulle förut. Var inte orolig, jag kan hjälpa dig. Och du kan ju ta det hela som ett vetenskapligt experiment, vet jag. Ett experiment? Nå då så. Bra, då sätter vi igång nu genast. Ja. Mumin är fånig. Han gör allt som snorkfröken säger att han ska göra. Mumin, när du har hängt upp byktarna får du gå och plocka lite blommor. Mumin, skynda på. Jag behöver mera vatten till såsen nu genast. Så där, ja. Man förbereder nog allting innan man börjar grilla. Förstår du nu då? Förstår du nu då? Usch, jag mår illa. Mumin pappa. Hej, hej My. Hej. Vad är det ni håller på med? Jasså, ni har plockat plommon, ser jag. Ja, jag ska baka. Va? Du då? Ja, med Mumin pappans hjälp. Det ska bli en paj åt snorkfröken. Ah, bra! Jag kan hjälpa er. Bra? Hur blev du plötsligt så där hjälpsam? Jag trodde du inte visste någonting alls om matlagning. Jag kan allt. Baka pajer också. Fast jag har aldrig bakat någon förut. Det kunde jag just gissa. Jaså? Skratta lagom, värre än när du bakar kan det ändå inte bli. Vad menar hon nu? Tja, det kan ju hända att jag har misslyckats ibland. Senast var ugnen för het, men nu vet jag precis hur man ska göra. Nå, bra. Om jag bara läser recepten noga så. Nåja, är allting färdigt nu då? Jo. Jag hade nog inte klarat mig utan din hjälp. Nå, du gjorde det mesta. Du är väldigt annorlunda när du stökar i köket sådär. Aj, tycker du det?
Men i så fall beror det nog på min bror. Snorken då? Han ser ingenting. Det enda han bryr sig om är sina eländiga experiment, så det är så. Men han är ju uppfinnare och en dag blir han kanske berömd. Han är inte som vi andra. Jag vet allt det där. Kanske jag inte borde agrela på honom så där. Stackars snork, förlåt. Nej, men vad säger du? Räcker det nu? Nej, du får nog nåda mera. Varför har ni inte hittat på maskiner för det här? Så. Nu är blommorna mjuka. Nu är ugnen varm. Degen är inte färdig. Ja, jag tycker nog att den ser ut att vara färdig. Aj, så. Lugna dig. No, men säg då vad jag ska göra nu. Tja, nu ska du ta och slå degen med brödkaveln. Ska den inte bredas ut? Efter att man har slagit den. Konstigt. Men om du nu säger det så. All matlagning verkar konstig, så kanske My har rätt. Så. Oj. Jag tror nog att du borde ta och rulla ut degen. Hur blev det nu så där? Ha! Nu kommer jag ihåg hur det skulle vara. Du behöver mjöl, så fastnar det inte. Just det, jag tror att du har rätt. Lite till. Räcker det inte nu, My? Kavla då? Nåja, titta nu. Nu ser det bra ut. Till slut lyckades snorken och muminpappan och lilla My med gemensamma krafter åstadkomma en paj. Ah. Vart tog pappa och lilla My vägen nu då? De kommer nog snart tillbaka. Hej Mumin. God afton. Åh, välkomna. Så roligt att ni kom. Hej allihopa. Hej Sniff. När festen börjar, jag är väldigt hungrig. Mumin, jag tror du borde gå och hämta några flaskor saft i källaren. Här, jag kan gå. Jag kommer med. Där är ju pappa. Och lilla My och snorken. Aha. Äntligen kommer ni. Ja. Vi är hungriga. Snorkfröken, nu kommer din bror. Va? Är snorken här? Jo, kom fort. Vi lämnar flaskorna här. Kom nu. Så trevligt då. Det har jag inte sett på länge. Hur går det med skeppet? Bra. Jag har än gjort en fungerande miniatyrmodell. Åh, säger du det? Jo. Vad är det du gömmer där under duken som doftar så gott? Inte det någonting. Snork. Åh, hej. Åh. Om igår. Jo, jag vet. Det var jag som var dum. Förlåt mig. Nej, men. Och här har jag faktiskt någonting som jag har gjort åt dig. Vad menar du? Inte det väl någon ny uppfinning? Nå ja, kanske inte nu riktigt ändå. Jo, någon sa att du var väldigt förtjust i plommonpaj. Och så passade jag på att putsa din soppskål. Oj, tack ska du ha. Det var väldigt snällt. Åh, vad jag tycker om dig. Låt bli. Alla tittar ju på oss. Än sen. Och nu när snorksyskonen var vänner igen kunde festen verkligen börja. Och vilken fest det blev. De åt och åt
och till slut fanns det inte så mycket kvar av den stora fisken att det hade räckt åt en katt ens. Men jag tror nog att de orkade med plommonpajen ändå.